100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Och det är en mycket snabb start ifrån nummer 7, Shanrax. Nummer 7, Shanrax till ledningen före 5 First Seed och 6 Somatic. Sedan 1 Houston Lauco, 2 Nordin Hanover. Sedan följer 9 Marcon Lady, 4 Vestebo Gracias. I rygg där nummer 8, Devs Dynamite. Så har vi 10 Medov Profit och 3 Queen Ed. 7 Shanrax för 1 Houston Lauco och 6 Somatic. Sedan 5 First Sid utvändigt där nummer 3 Queen Ed. Sedan är det 9 Marcon Lady och 2 Nordin Hanover. Man öppnar första 500 efter 1:14,5 och då har nummer 3 Queen Ed kommit fram utvändigt om 7 Shanrax. I andra par 1 Houston Lauco och 6 Somatic. Tredje par invändigt nummer 9 Marcon Lady, utvändigt där 5 First Sid. Har i sin rygg nummer 2 Nordin Hanover. Så följer 4 Vestebo Gracias, 8 Devs Dynamite och nummer 10 Medov Profit. 7 Shanrax, 3 Queen L före 1 Houston Lauco och 6 Somatic. Så det är 9 Marcon Lady, 5 First Sid. I rygg där nummer 2 Nordin Hanover. Första 1000, 1:15,5. Då börjar vi strax sista varvet i Olympiatravet 1993. Vi ser nummer 7 Shanrax i ledningen. På utsidan nummer 3 Queen L. I rygg på ledaren 1 Houston Lauco. Har på sin utsida nummer 6 Somatic. Sedan följer 9 Marcon Lady, 5 First Sid. Där bakom 8 Devs Dynamite och 2 Nordin Hanover. Så är det 4 Vestebo Gracias och 10 Medov Profit. 7 Shanrax, 3 Queen L. Sedan 1 Houston Lauco, 6 Somatic. Då kommer attack ifrån nummer 2 Nordin Hanover. Samtidigt så galopperar nummer 6 Somatic. Vi har dem på väg in i sista kurvan. Det är 7 Shanrax, 3 Queen L. Bakom där nu nummer 1 Houston Lauco. Sedan 9 Marcon Lady, 5 First Sid, utvändigt där nummer 2 Nordin Hanover. Det är 7 Shanrax med 3 Queen L på utsidan, så kommer också 1 Houston Lauco. Och via fjärde spår nummer 2 Nordin Hanover har i sin rygg 10 Medov Profit. Vi är inne på upploppet, det är Shanrax, det är Queen L, det är Houston Lauco, så kommer Nordin Hanover. Det är nummer 3 Queen L, nummer 1 Houston Lauco och 2 Nordin Hanover försöker. Det är 3 Queen L, det är 1 Houston Lauco, det är 2 Nordin Hanover, det är nummer 3 Queen L.